Tacoma Narrows Bridge i USA, 1944. Vind fick bron att kränga så mycket att den såg ut som en fladdrande flagga. Innan den till slut kollapsade, bara 4 månader gammal. Och det är ett exempel på när en bro inte var korrekt konstruerad. Vi människor behöver broar för att kunna ta oss fram på ett lättare sätt. Men hur fungerar en bro egentligen? Vilka olika sorters broar finns det? Det ska vi ta reda på. Vi får veta varför broar rasar och varför broar är viktiga måltavlor i krig. Vi ska undersöka skillnaden mellan en bro och en viadukt och få se vilka olika konstruktioner som en bro kan ha. Till exempel vad som är skillnaden mellan en balkbro och en hängbro. Vi lär oss samtidigt begrepp som stödyta och brobana. Och vi får se några speciella broar runt om i världen när vi lär oss om broar.